Okej, då så kör vi igång första seminariet. Som sagt så är det Oatly som kör båda seminarierna vi har under vegominlet. Så jag lämnar, första heter hur kan EUs jordbrukspolitik bidra till omställning mot en växtbaserad, mot mer växtbaserat. Och då lämnar jag ordet över till en. Tack så mycket. Jag gör sådär. Magdalena Stifert heter jag. Jag ska moderera detta spännande samtal. Jag har under de senaste 4 åren arbetat med Fairtrade, både i Sverige och internationellt, och jobbat mycket med hållbarhetsfrågor. Och just klimatförändringarna är ju en av samhällets största utmaningar just nu. Och vi ser också en väldigt tydlig ökad efterfrågan från medvetna konsumenter när det gäller att handla växtbaserade produkter. Vi vet också om att Sverige har ett åtagande när det gäller klimatavtalet, de nya hållbarhetsmålen, som gör att vi måste ändra på den livsmedelsproduktion och konsumtion som vi har idag för att kunna nå de målen. Tyvärr är det ju så att EUs jordbrukspolitik inte riktigt går hand i hand med varken klimatavtalet eller nya hållbarhetsmålen. Och frågan som vi vill ha svar på här idag handlar om hur vi kan jobba, arbeta för att i kommande förhandlingar se till att EUs jordbrukspolitik möjliggör denna omställning mot till en mer växtbaserad produktion. Vi vet om nämligen att den animaliska produktionen släpper ut väldigt mycket växthusgaser. FN:s livsmedels- och jordbruksorganisation, FAO, har räknat ut att 14,5% av växthusgasutsläppen kommer från den animaliska produktionen, vilket är faktiskt mer än alla transporter tillsammans. Så det är en väldigt viktig fråga. Frågan är då hur Sverige kan arbeta för att få till en förändrad jordbrukspolitik i EU. Är det möjligt? Och kanske ännu viktigare också, vilka verktyg finns idag redan som man kan använda sig av för att möjliggöra en omställning mot mer växtbaserad produktion. Jag kommer inte svara på de här frågorna, utan jag har en väldigt kompetent panel som jag välkomnar upp här. Carina från Oatly, Sofia från Moderaterna, Anna från WWF, Matilda från Socialdemokraterna och Jens, vilken tror att du var här också, från Vänsterpartiet. Ja, jag hoppas ni får plats här. Jag ska försöka göra mig så liten som möjligt här. Jag tänkte att jag skulle börja med dig, Carina, som hållbarhetschef för Oatly. Ni ser säkert den här efterfrågan som finns bland medvetna konsumenter. Men det är ju inte konsumenterna bara som ska... Oj då, det gick en stor sönder, tror jag. Eller? Det gick bra. Det var för mycket Oatly. För mycket Oatly, jag får inte äta och dricka så mycket. Ja, det går bra. Konsumenterna ska ju inte ensamma bära ansvaret egentligen för att kunna nå klimatmålen och de nya hållbarhetsmålen. Vad ser du att svenska beslutsfattare behöver göra för att se till att få den här omställningen till mer växtbaserat med tanke på den jordbrukspolitik som vi ser idag? Då ska vi se. Det finns ju väldigt många delar i detta, och det är absolut inte konsumenterna som ska göra detta själv. Jag ser att livsmedelsföretagen faktiskt har en jättestor uppgift att ta sig an. Att våga satsa på nya produkter som konsumenterna inte ens vet att de behöver idag kanske. Vem visste att de behövde en havredryck för 30 år sedan kanske? Inte jättemånga. Livsmedelsindustrin måste våga satsa, måste ha mod, vi måste ha en primärproduktion som hänger med, och är EUs jordbrukspolitik möjlig att ställa upp? Ja, alltså det är bara nödvändigt. Vi kan liksom inte ha som vi har idag ett stödsystem som konserverar en ohållbar produktion samtidigt som man toppar den med marknadsstöd till skolmjölk, till marknadsföring av kött och mjölk, till beteckningar, skyddande av beteckningar som mjölk till exempel. Allt detta gör att det är svårare att ta fram vegetabiliska produkter och marknadsföra dem så att man förstår vad det handlar om. Så att där är många saker som vi måste förändra helt enkelt.
Bra, tack så mycket. Jag ska återkomma till det. Anna från WWF, du är senior expert när det gäller hållbar mat för alla. Ser du möjlighet med i förhandlingen om EUs jordbrukspolitik, eller finns det nationella initiativ som regeringen redan idag skulle kunna ta för att möjliggöra en omställning till en mer växtbaserad produktion? Alltså så här, då måste man ju vara klar över vad det är man är ute efter. Och det är ju så här att EUs jordbrukspolitik har ju som syfte att liksom utveckla och bevara och förändra jordbruksproduktionen inom EU. Men det vi egentligen pratar om här, det är ju en konsumtion och en produktion som ska hålla oss inom ramen för en planet. Så att när vi ställer frågan om EUs jordbrukspolitik, då träffar det en delmängd av det som vi vill göra för att se till att vi håller oss inom ramen för en planet. Och vad var frågan? Då är det egentligen vilka initiativ, vad skulle du vilja att svenska beslutsfattare gör för att underlätta för en... Ja, växtbaserad. Växtbaserad, ja. Det är många seminarier, jag vet. Det är en lång dag. Växtbaserat är ju ett av de viktigaste stegen vi kan ta för att se till att behålla oss inom ramen för det. Så att hålla det begreppet igång och levandegöra det i form av information, styrmedel, allt man kan göra för att tuffa det hela framåt. Och på nationell nivå så kan man ju säga att det här behöver vara både styrmedel och information och innovation som utvecklas inom livsmedelsstrategin. Men det händer också väldigt mycket på lokal och regional nivå. Så när vi pratar EU, då är vi liksom här uppe. Men mycket av det behöver hända i skolorna, i kommunala policies för vilken mat man erbjuder i skolorna. Så att ställa frågan om EUs politik, den träffar, så att, som jag sa tidigare, bara en del av det som behöver hända. Tack. Matilda Ernkrans, ordförande i miljö- och jordbruksutskottet från Socialdemokraterna. Viss mål kanske representerar också regeringen i det här panelsamtalet. Det är ju ofta du får den rollen. Vad tänker ni inför kommande förhandlingar när det gäller jordbrukspolitik? För jag tror att vi är överens om att den konserverande faktor, den bidrar inte riktigt till att nå klimatmål eller nya hållbarhetsmål som vi alla är överens om. Vad är er roll och vad kan ni göra för någonting och vad är er strategi? Nej, men det är ju alldeles självklart att vi behöver förändra EUs gemensamma jordbrukspolitik, och det här råder ju faktiskt en bred samsyn om i Sveriges riksdag. Så det här är ju någonting som också den tidigare regeringen försökte i den gemensamma jordbrukspolitik som nu gäller. Och jag tror att det finns en rätt bred samsyn för hur vi behöver ta oss an här också i framtiden. Jag tror då, och det handlar ju om att vi vill ha den mer marknadsbaserad, men vi vill också att ta bort det som är liksom direkt stöd eller kopplade stöd och lägga i så fall mer pengar i det som är landsbygdsprogram som har stöd till både landsbygdsutveckling och miljöersättningar. Och det är ju utmaningen att få kunna göra det när det gäller EUs gemensamma jordbrukspolitik. Det gick väl så där, kan man väl säga, i det som vi nu har att leva med. Och förutsättningarna, jag ska inte säga så här, vi går in med det här med liksom ett starkt engagemang och att vi vill få på plats en gemensam jordbrukspolitik som också nu stödjer det som vi har klubbat i Sveriges riksdag, nämligen livsmedelsstrategin. Men vi ska väl ändå vara ärliga med att säga att det kommer ju inte bli lätt. Och det har ju att göra med att vi också vet att Storbritannien nu lämnar EU. Och de är nettobidragsgivare till EUs gemensamma politik. Och det är ju inte så att det är några andra länder som står och räcker upp händerna och säger att vi är beredda att liksom lägga in de där pengarna som försvinner nu. Och så vet vi att den gemensamma jordbrukspolitiken tar en stor del av EUs budget. Så bedömningen är ju att det kommer att bli mindre pengar helt enkelt. Då måste Sverige vara ännu smartare, ännu tuffare. Och som sagt, försöka styra så mycket vi kan bort ifrån direktstöd och till det som är landsbygdsprogrammet som vi kan styra mer av själva. Med miljöersättningar och landsbygdsutveckling. Ja, Sofia Ekelsten också, ledamot i miljö- och jordbruks... Nej, men jag är ju inte det. Nej, det är ingen fara. Du sitter utrikes. Men jag jobbar med bistånd. Så att jag har lite precis, stor budget och brinner fortfarande. Ja, men det låter bra. Nej, men så här. Ja, ja. Så att,
syftet med jordbrukspolitiken är ju, den är ju att vara väldigt konserverande. Och det finns liksom ingenting som är mer konservativt än en, till exempel fransk socialist. Så. Och det här är, det är intressant som Matilda säger, att man möjligen skulle kunna skifta över en del pengar och man skulle kunna förändra lite grann. Men hela syftet med detta är ju någonting helt annat. Det är ju alltså att det ska produceras mjölk och kött och till viss del är det ju, till viss del, jag kan det här, till viss del andra saker på gulvet. Så jag är väl lite orolig, men jag uppskattar att du kommer gå in i den här debatten med kraft och kläm och stort engagemang. För det tror jag att man måste, och det är precis så att vi är ganska ensamma i detta. Sverige sticker ju ut. Vi behöver hjälp från Moderaterna också. Ja, jag vet det. Och jag har också suttit 4 år i EU-nämnden, och där är alltid den vanligaste frågan så här: vilka är det som tycker som vi? Vilka har vi? Och då brukar det vara Storbritannien. That's it, hörni. Så att vi har en utmaning som heter duga just nu. Men om man ska liksom försöka skifta det då så att det blir lite smartare, då tror jag att det handlar om att man som politiker behöver kommunicera mycket tydligare det värdet i vegetariskt och veganskt. För jag tror att det skulle kunna vara Sveriges nya nästa exportmarknad. Det finns så otroligt mycket innovativa, bra produkter som vi skulle kunna leverera. Och då får ju helt enkelt jordbrukspolitiken, man måste nästan tränga sig in i den. Det finns liksom inte ett vegetariskt hål i jordbrukspolitiken som bara väntar på att vi ska komma och säga så här: hurra, här kommer vi. Utan man måste knö sig in med kraft och kläm, och det där, det kommer ta tid. Så. Tack Sofia. Jens Holm, har du bytt utskott eller känns det, kan jag våga? Nej, vi är fortfarande i miljö- och jordbruksutskottet. Och dessutom i EU-nämnden. Och dessutom i EU-nämnden, inte dåligt. Du är vänsterpartist, du är både opposition och stödparti i den här frågan. Det är härligt att vara både och. Och i den här frågan, nu ställer du det här, är du överens med Sofia och Matilda här? Jag är väl rätt överens med båda, kanske jag kan säga. Måste dock säga till Sofia att jag tror att en konservativ fransos är ännu mer konservativ än en fransk socialist. Men strunt samma. När jag satt i EU-parlamentet så försökte jag räkna ut hur stora EUs köttsubventioner är. Och då summerade vi till ungefär 30 miljarder svenska kronor. Och det var för 10 år sedan. Och då räknar vi inte med det som går till foderindustrin och sånt, utan bara direkt targets till kött. Det finns till och med så bizarra bidrag som det går under rubriken säljfrämjande åtgärder, och det är alltså rena marknadsföringspengar. Vi tror att det här är pengar som går till produktionen, men en del av de här pengarna det går till att marknadsföra produkter som har tappat lite i värde på marknaden. Och det har varit till exempel när galna ko-sjukan grasserade, då gick ju nötköttskonsumtionen, den rasade i många europeiska länder. Då går EU in med marknadsföringsåtgärder från det här budgetanslaget för att återställa förtroendet för nötkött. Alltså då europeerna skiftar över till något annat som är mycket mer hållbart, ja, då ska EU gå in och korrigera det. Och de här pengarna finns fortfarande kvar, och det är ju fullkomligt bizarra anslag. Och det är ju verkligen så att inom jordbrukspolitiken så har man helt och hållet missat den här växtbaserade dimensionen av livsmedel. Det finns liksom inte, det finns inte sån mat att ge bidrag till överhuvudtaget. Så jag håller med om att förändra hela jordbrukspolitiken, ens att få den lite åt rätt håll, det är som att vända en atlantångare. Men jag tror faktiskt att lyfta ut växtbaserad mat och säga att det här måste få ett stöd. Om ni ger pengar till nötkött och ni ger pengar till att europeerna ska äta mer kycklingkött och så vidare, ja, då ska vi åtminstone ha direkta stöd till att utveckla den nya, smarta, växtbaserade maten. Och det borde inte vara helt omöjligt. Tack för det. Anna, du vill komma in. Tycker du det låter tillräckligt här från politikernas sida? Jag tycker det låter väldigt bra. Det som jag tänkte på är att jag har en känsla av att det finns en sorts beröringsskräck hos många beslutsfattare omkring maten som hamnar på våra tallrikar. Vi ska inte lägga oss i vad människor äter, hörde jag senast i morse av någon högt uppsatt människa som jag diskuterade med på Max i hamburgare, restauranger, nämligen landsbygdsministern. Då är det så här, då tänker jag, när de siffrorna som du nämnde Jens tydliggör ju att det finns ändå att vi lägger oss i vad människor äter, eller ja, men, politiken lägger sig i vad människor äter men vill inte liksom ta själva frågan om
vad det blir för måltider och vad som hamnar på våra tallrikar. Och den här beröringsskräcken tror jag vi måste komma bort från. Jag tror också att det kommer att behövas riktade åtgärder som handlar om att hjälpa människor att styra mot en kost som är mer växtbaserad, mindre men bättre kött och liksom hela komplexet som för oss mer mot mat inom ramen för en planet. Först Carina, ni kommer alla hinna för er. Jag tänkte Carina, du representerar ett företag här och jag vet att företag väldigt ogärna vill liksom ha lagstiftning på det här området, utan det ska vara frivilligt, konsumenterna själva väljer vad man ska köpa och så vidare. Vad är din åsikt kring detta? Är det som Anna säger, borde man kanske gå lite hårdare åt att det borde vara mer lagstiftning? Absolut, eftersom det redan är lagstiftning ju. Vi behöver ett handlingspaket, ett framtidspaket också. Det kan jag inte riktigt förstå hur man kan fortsätta att bara... Vi har en handlingsplan för mjölk, vi har en handlingsplan för kött. Och det är kris. Det är därför man har en handlingsplan. Vi måste ju tänka framtid. Vi måste tänka en handlingsplan framåt för vegetabilier. Vad ska vi äta 2050? Hur ska vi lösa det? En handlingsplan på det och ett stöd så att det utvecklas i så fall, så vi inte hamnar i en krissituation. Då, när vi bara importerar kikärtor och linser, och då har vi inget enjoy it's from Europe, som det heter i den där marknadsstödet. Tack Rina. Matilda, vad säger du om det? Ett handlingspaket? Nej, men dels så ska jag säga att det här, om man ska lägga sig i vad som är vad vi sätter på våra tallrikar eller inte, det beror väl på också i vilket sammanhang man pratar om det och hur man liksom tar sig an den här frågan. För på ett sätt är det ju så att vi vill ge oss i det, och inte minst i den livsmedelsstrategin som riksdagen nu har klubbat, så säger vi till exempel, så ser vi till exempel kopplingen mellan mat och hälsa. Vi säger, den här regeringen har ju satt upp som mål att vi vill sluta de påverkbara hälsoklyftorna inom en generation. Då säger vi här i livsmedelsstrategin att en del i att göra det arbetet handlar om bättre matvanor. Och då vet vi också att vi har andra undersökningar som understödjer, till exempel från OECD, som understödjer, som säger att om vi bara liksom ändrar vår diet till att äta, vi kan fortfarande äta kött, men äta lite mindre kött och ersätta lite mer på tallriken med vegetabilier exempelvis, så skulle vi spara 5 miljoner människoliv och dessutom minska våra klimatutsläpp med 30-70% till 2050. Så det finns ju liksom, alltså, på något sätt, det beror på i vilket sammanhang, men det är ju liksom redan inne där, och även om vi inte talar om att det ska vara exakt så här mycket på varje tallrik, jag tror det är det landsbygdsministern är inne på när han säger så är vi ju liksom, politiken är ju inne och tycker och tänker massor om det här och påverkar det på olika sätt, och det tycker jag att vi ska göra. Det är också vårt ansvar att se till att vidareutveckla vår gemensamma välfärd och människors hälsa i den här riktningen. Jag tycker också att man får lyfta fram det som finns i livsmedelsstrategin. Vi säger här att vi ser att vegetabilieproduktionen har haft en väldigt positiv utveckling i Sverige, och den positiva utvecklingen vill vi fortsätta att understödja. Ja, det har faktiskt klubbats i Sveriges riksdag, och då förpliktar vi det. Om det sen behövs en handlingsplan eller någonting annat, ja, det återstår väl att se. Jag själv kan känna att jag tror att det kanske behövs det, för att jag vill ju till exempel inte se mer av sånt som vi nu ser, nämligen att Svensk Växtskydd går ut och stämmer Coop och deras ekofilm. Och fick rätt dessutom. För då tycker jag att vi har liksom två bra saker som motverkar varandra. Jag gillar verkligen ekologiskt och tror att vi kan ha en större och mer potential i detta, och det ska understödjas. Men att satsa på mer vegetabilier och mer växtbaserat, det får ju inte innebära att vi liksom per automatik tycker att vi ska använda mer kemikalier då. Utan vi måste ju naturligtvis fortsätta att arbeta att använda mindre kemikalier också när vi fortsätter att utveckla liksom vår vegetabilieproduktion. Så det vill jag inte se till exempel. Så kanske behöver en handlingsplan, jag vet inte. Men vi får väl ta det liksom steg för steg. Nu har vi kommit en bit på väg och så fortsätter vi det jobbet. Men EUs gemensamma jordbrukspolitik kommer nog inte kanske hjälpa oss jättemycket. Vi får nog göra en hel del själv. Sofia och sen Jens. Jag hakar på där vi började någonstans, för det här är en spänstig debatt tycker jag. Ja. Det är ju så olika, är det så här? Ja, det är fint. Nej, men så här, för jag tror att det finns väldigt mycket politik när det gäller produktion. Och sen är väl oron då är väl om politiken ska in när det gäller konsumtion.
Och där, där tror jag att vi har lite olika syn på vad politikens roll är. Och jag tycker att det ska vara upplysta kunder som kan välja själv, och det handlar mycket om konsumentupplysning, att människor vet vad det är för någonting, var det kommer ifrån, ja, hur det påverkar dig. Och jag märker också, vi har haft mycket diskussioner om att människor äter vegetariskt både för sig själv och för hälsan, men också för att det är bra för världen. Och vi som har varit vegetarianer ganska länge, vi har ju liksom sett uppsvinget nu, och det är så fantastiskt det som händer. Och då märker man också vilken kraft det finns i efterfrågan. Förr i tiden fick man gå in i skamhyllan längst bak, där det var så här glutenfritt och vegetariskt och det var dammiga grejer och lite sorgset. Och numera är butikslayouten så att grönsakerna kommer först. Och det finns massa spännande saker att välja på i hyllan, och det liksom plockas om hela tiden. Och det här är någonting som är positivt och som jag tror är ostoppbart. Det är inte en trend, utan jag ser det som ett värderingsskifte. Och då är frågan om politiken kan hänga på då, så att det inte blir så här konstiga stopp som att okej, bara mjölk från kor får heta mjölk. Det är ju bananas, faktiskt. Så att där har ju politiken en enormt viktig roll. Och det kanske är viktigare att man ser till att produktionen kan fungera än att man detaljstyr. Nej, det är ingen som säger detaljstyr, jag vet. Men att konsumtionen... Det är lite mer spänstigt. Ja, ja, ja. Jag säger yes. Det är jag sen. Ja, det är du. Ja. Ja. Ja, det är bra. Vi kör på. Jens, har du en annan åsikt? Ja, men både och. Till att börja med så har vi i Vänsterpartiet motionerat flera gånger om att vi vill ha en handlingsplan för minskad köttkonsumtion. Så det vore underbart nästa gång vi lägger den motionen, ifall att Socialdemokraterna till exempel och andra röstar för. Men jag håller med om att livsmedelsstrategin nådde väl inte ända fram i det avseende, kan man säga. Men det är ändå en strategi som man kan använda till att främja den hållbara maten. Så är det. Jag tycker vi ska komma ihåg att politiken är ju inne och tycker till väldigt mycket vad det gäller alkohol. Där har vi informationskampanjer, vi har höga skatter på alkohol. Ju högre alkoholhalten är, desto högre är skatten. Samma med rökning. Och för övrigt, många tror det här att det skulle liksom vara förbjudet att röka inne på krogen. När man själv satt på krogen och rökte för 20 år sedan, då hade man ju bara skrattat åt det. Och nu är det ju den största självklarheten. Och jag menar, det är ingen som vill tillbaka dit. Ja, ni som är unga här, så var det tidigare. I er ålder. Förr i tiden, precis. Men så jag tycker att självklart så måste vi sätta ner foten om hållbar mat också. Och vi pratade tidigare om EU, och där kan man liksom åtminstone se till att man har lite så här damage control. Bort med det riktigt dåliga, in med några bra saker som man i alla fall styr till det lite åt rätt håll. Det kan man liksom göra i det korta perspektivet. Men sen tycker jag att det är liksom självklart att vi måste styra åt rätt håll. Och jag ser faktiskt med viss oro, jag delar Sofia din beskrivning av att det har hänt fantastiskt mycket på det gröna området. Men det finns en asymmetri i det hela. Därför att på köttområdet så ser vi faktiskt samma utveckling. Kött har värsta statusen i breda lager. Och det är kött man marknadsför. Och vi ser också att den svenska köttkonsumtionen, den kanske har planat nu något år, men den har gått ständigt uppåt. Och jag tror att det är ungefär att den stora massan äter mer och mer kött. Sen har vi en ganska betydande medveten grupp i samhället som blir större och större. Medveten medelklass eller något sånt som äter mer vegetariskt och växtbaserat. Det är bra. Men jag vill ju att man ska äta den hållbara maten brett i samhället. Jag vill att vi ska ha den bästa hållbara maten, växtbaserad mat ute på våra skolor, äldreboenden och sådana saker. Och att vi ska säga det, att det är det här vi ska ha mer av. Det här är framtiden. Det andra ska man liksom tagga ner på. Och då behövs det mer styrning. Ja, Anna? Jag tycker att man kan fundera på inte bara EUs jordbrukspolitik utan cirkulära politikområdet och konsumtionspolitikområdet och se vad det finns för möjligheter där att peta in den här frågan. Och just när det gäller cirkulär trade så är det inte så många som kopplar ihop det med köttkonsumtionen, men jag tror att det skulle kunna vara ett intressant grepp faktiskt. Ja, exakt. Ja, men jag tänker så här att jag tänker så här att hur får man mest energiutbyte i en kost?
man kör liksom näringen genom djur eller om man kör näringen genom människor. Och det köttet som ökar mest idag, det är ju kycklingköttet. Och de äter ju mat som vi skulle kunna äta. Och om man då minskar köttkonsumtionen och liksom cirkulerar maten genom människorna så blir det ett bättre energiutbyte och ett bättre utbyte av den mark och de insatsvaror som vi använder. På så sätt. Ja, men spännande. Om jag ska försöka sammanfatta det lite innan jag släpper in publiken här också, så är vi rätt överens om att det är svårt att påverka EUs jordbrukspolitik. Vi skulle gärna vilja, vi är överens om det allihopa här. Möjligtvis att ta ut det växtbaserade, att det skulle kunna vara en möjlig väg. Men då är min fråga egentligen bara, vad kan man, för där stödjer man ju egentligen exempelvis den animaliska produktionen väldigt mycket. Hur kan Sverige gå före egentligen när det gäller just klimatmålen och när det gäller hållbarhetsmålen? Att stödja i så fall den växtbaserade produktionen. Och nu pratar jag pengar, skatter, växter. Alltså, nu är jag väldigt kontroversiell. Jag tänkte att vi skulle få lite studs i det. Ja, Jens börjar. Ja, det kan vi absolut göra. Vi hade till exempel, bara som ett konkret exempel, vi hade ett separat stöd för ärtor odlade på Öland. Jag tror faktiskt att det har tagits bort nu, men det finns en del liknande sådana saker. Och sådana saker kan man ju förstås skala upp och göra mer av. Och det här kan man göra trots att EUs jordbrukspolitik är harmoniserad, att det, liksom, det bestäms ifrån Bryssel. Men det finns ändå ett sånt här spelutrymme, och det är lite det jag menar, att vi ska använda de möjligheter som finns. Det är inte gigantiska reformer, men låt oss åtminstone göra det vi kan. Och en del kan vi. Sofia var först. Men jag tycker det är ganska dumt att bygga fast ny modern mat i någon slags bidragsberoende, som att det inte skulle kunna stå på egna ben, utan det handlar ju snarare om att gå in och rensa i systemet. Vi har någon slags bidragskultur inom jordbrukspolitiken, den gemensamma, som är väldigt udda och väldigt konstig. Och det funkar inte så bra att få en del andra konstiga effekter. Så att det första måste ju vara, apropå styrmedel, nu har vi inte pratat köttskatt, men man kan inte hålla på att subventionera fram saker jättemycket och sen beskatta det liksom, med ena handen subvention och med andra handen skatt. Det är ovärdigt. Ja, jag vet att du säger så, men det är fortfarande ovärdigt. Det är ovärdigt på andra områden också. Så min inställning är snarare att man rensar och att man inte sätter igång att ha som politisk idé att det vegetariska inte klarar sig utan kommer behöva bidrag. För då har vi så här, nu sitter vi här, vi gillar grönsaker allihopa. Men jag kan säga så här, det är inte helt enkelt politiskt. Det finns ju, Jens och jag skrev en debattartikel ihop om att vi faktiskt gillar grönsaker, men att vi tycker olika politiskt. Det var väldigt mycket kärlek efter den artikeln som liksom dök upp, men också en del troll. För att det provocerar fortfarande, vi kan ju inte sticka under stol med det. Och om man då skulle ha som idé att det vegetariska måste nu få, det kommer vara miljardsubventioner från EU. Tror ni att det är en bra väg framåt, och särskilt när man då försöker få fler människor att äta vegetariskt? Matilda först, tycker jag. Nej, men jag tror att vi måste liksom ta tillvara på det som ändå är styrkorna. I den livsmedelsstrategi som vi nu har lagt, som ändå är brett förankrad i Sveriges riksdag, där är vi överens om att vi måste gå mot en mer hållbar köttkonsumtion. Sen kan det innebära olika saker för olika partier och vad man tycker det ska vara för styrmedel och åtgärder. Och det kommer olika regeringar att ta sig an. Bara för att liksom, göra klart, så är det så att också det socialdemokratiska partiet har tagit som inriktning att vi vill halvera den svenska, eller att vi vill minska köttkonsumtionen. Nej, att vi vill minska köttkonsumtionen, förlåt, det var en liten sån där. Jag har gått ut på ett skulle reda. Ja, just det. Korrumerar inte det där. Nej. Att vi vill minska köttkonsumtionen och att vi ser det som en viktig del, inte minst i vår klimatpolitik. Så det är liksom inget nytt, och det är ett gammalt beslut som vi har tagit. Och som sagt, i strategin som nu är klubbad i Sveriges riksdag, och det fanns inga liksom andra alternativa förslag, utan där är vi överens om att vi måste ha en mer hållbar köttkonsumtion i Sverige. Det är bra. Det är liksom ett bra utgångsläge för att ta oss an det här för framtiden. Och vi kan inom EUs gemensamma jordbrukspolitik naturligtvis göra mer. Det handlar ju också om att hur vi kan använda landsbygdsprogrammet. Och jag säger att jag tycker att vi ska ha den inställningen att vi behöver använda landsbygdsprogrammet till bättre miljöersättningar. Ja, då kan man ju till exempel använda det till att vi vill ju ha en svensk köttproduktion.
men vi kanske vill ha en svensk betesbaserad köttproduktion som också bidrar till att vi uppnår andra miljömål. Det betyder att vi kan minska svenska köttkonsumtionen, men vi kan, eller svenska köttkonsumtionen, men vi kan fortfarande behålla en för de som vill äta kött och för att vi behöver klara andra miljömål. För det tycker jag vi ska liksom vara noga med, att det är inte så enkelt att vi har räddat världen genom att alla blir vegetarianer. Så är det inte. Och vi kan dessutom få utrymme för att göra mer för att stödja det som är växtbaserat och mer av vegetabilier. Och jag tycker inte att vi ska liksom vara rädda, för vi har redan tagit beslut om att vi stödjer ekologiskt lite mer inom landsbygdsprogrammet. Och det kan vi väl bestämma oss för en framtid, att vi kanske vill understödja lite mer för att upprätthålla en bra en produktion av vegetabilier i Sverige. Ja, ny innovativ mat och så vidare. Så att det är klart att vi inom EUs gemensamma jordbrukspolitik kan göra mer. Men ska man få det liksom på riktigt att hända över hela EU, så skulle man ju vilja reformera hela EUs jordbrukspolitik. Men det får vi väl hjälpas åt med och se hur långt vi kommer. Jens, kort, och sen Carina, sen kommer jag öppna upp för frågor i publiken. Nej, jag tänkte på det som Sofia sa, och då tänker jag så här att låt inte det bästa bli det godas fiende. Jag menar, självklart så borde vi rensa upp i hela EUs jordbrukspolitik. Det bästa vore om vi kunde avskaffa alla de där subventionerna och konsumenterna, eller producenterna, bönderna, producera det som vi vill köpa. Men vi är ju inte där, utan vi måste liksom hantera det som finns här och nu. Och det var lite det som var min tanke med det här, istället för att liksom drömma om att någon gång så har vi bara fått bort allt det där, så ja, i närtid så kan vi faktiskt göra de här justeringarna, och jag tror att det skulle ha en enorm positiv inverkan på växtbaserad mat. Så vi kan liksom, vi måste förhålla oss både till det som vi gör här och nu och det som vi vill göra långsiktigt. Carina. Ja, jag blev bara så här, jag tänkte, hur ska man förändra då? Vi vet ju att animalieproduktionen, att livsmedelsproduktionen först och främst har en stor del av växthusgasutsläppen. Även övriga länder i Europa har skrivit under klimatavtalet. Vi måste ju agera, tänkte jag, även EU. Så det är bara en sån här liten förvirring från min sida. Jag fattar inte varför man inte... Ja. Men det som jag tänker är att vi har ju ändå fördelen att kunna gå i täten faktiskt. Och kunna göra det goda exemplet. Jag vill ha mer pengar till forskning för humankonsumtion. Alltså, då pratar vi både i primärproduktionen, hur odlingsmetoder, vilka grödor och så vidare. Mer sånt in i primärproduktionen. Och också att inom innovationsprogram få till bättre möjligheter att utveckla processmetoder så att vi får en råvara som vi kan använda in i livsmedelsproduktionen. Ja. Alla nickar. Anna, jag har låtit öppna upp för frågor. Så du gör det, men du kan liksom få in dig ditt svar sen. Jag ger mikrofon här. Jag tror att det är på. Jag kan göra det. Camilla Björko från Djurens Rätt. Jag tänkte höra, det finns ju flera sätt. Det blir tydligt när jag lyssnar på er också. Hur ska man minska köttkonsumtionen? Och ni i den här panelen, så är det så skönt, för ni pratar ju om växtbaserat. Jag var på en annan panel tidigare, och där betyder innovativa företag intensiv fiskodling på land, odling av insekter. Så jag undrar, jag skulle fråga panelen, vilken roll som djuretiken har, och vad ni skulle se, vilken plats har den när vi pratar om de här nya företagen och innovationer? Ja, nästan vill börja med det. Djuretiken har en jätteviktig roll, och det är ju fördelen med växtbaserad kost, att det just inte har gått om vägen via djur, och inga djur som har fått upp transporterats eller slaktas. Och de senaste åren när man diskuterar de här frågorna, så har det ju nästan bara varit en klimatdimension på kostdiskussionen. Tidigare så var det ju mer så här, djuren plågas, och jag tycker vi måste få med alla de perspektiven, kanske även faktiskt folkhälsoperspektivet, att vi vet att det är mycket, i synnerhet rött kött, inte alls bra för hälsan. Sofia? Jag tror att djuretiken kommer spela allt större roll, och vi ser ju att det är en marknad som växer fram för att catera då till alla de människorna som är en del i det här värderingsskiftet. Så jag tror att det
det blir större och större och det dyker också upp. Men jag, nu håller jag med Jens här. Att det har skiftat, för innan var det enbart klimat som var frågan, men nu är det mycket, mycket mer djuretik. Och det är en utmaning också för de här företagen, för att man agerar på en väldigt etisk marknad, så man måste göra allting rätt hela tiden, för annars är man liksom körd. Så jag säger att det blir mer och mer, och det är helt kunddrivet. Det är drivet av kunderna. Några fler namn? Matilda? Alltså min uppfattning är att jag delar uppfattningen att det här är och kommer bli allt viktigare. Hur vi behandlar våra djur och djuretik är ingenting som vi ens vill komma undan, utan vi vill fortsätta utveckla och fortsätta förbättra det. Sen så vet inte jag riktigt, alltså min spaning är ju att allt fler bryr sig om vad man äter, och man vill ha mer hållbart, liksom hållbart producerad mat, och man vill liksom också ta in det här med djuretiska aspekter. Å andra sidan så vet vi ju att fler än någonsin äter mera kött än någonsin i vårt land. Så frågan är, ja, det är ju inte helt, det är liksom inte helt enkelt och trendspana, men som sagt, om man tittar på den politiska verkligheten och hur det ser ut nu då i Sveriges riksdag med den här strategin på plats, så där har vi i alla fall sagt att vi behöver ha en mer hållbar köttkonsumtion. Där har vi sagt att vi ska ha ett högt och utvecklat djurskydd och en bättre miljömässighet och så vidare. Och det är liksom ändå en styrka, tycker jag, för Sverige att vi ändå är så pass brett överens om det. Men, ja, inte helt. Vi får se vad Sofia säger här. Väldigt kort, jag har jobbat på ICA tidigare. Och jag var informationschef på ICA Sverige, så där pratade vi mycket om att kunderna beter sig olika över dagen, veckan och livet. Och så ser vi ju också att konsumtionen ser ut idag. Jag försöker hjälpa dig nu, Matilda. Så här, det är lite knepigt. Ja, det är lite knepigt att se det. Men det vi ser som är liksom skiftet är att fler äter mer vegetariskt. Och där tycker jag att det är viktigt att man jobbar då på utbudssidan, att det finns bra grejer och att man inte är liksom hänvisad till dammiga burkar med inlagda sojakorvar som det var förr i tiden, då när man fick röka. Ja, så att det finns så himla mycket som man kan göra som politiker här, och då handlar det om att leverera och se till att de här företagen kan fungera på ett bra sätt och vara lönsamma och inte bygga in bidragssystem i det. Ja, fler frågor? Ja. Och jag har jobbat inom växtodling i många år. Vi pratar om det här med bidrag, att man ska absolut inte införa nya bidrag. Men om vi tar växtodling av lök, bönor och ärtor till exempel, som jag håller på med. Då tror jag man måste, om man vill driva den utvecklingen, erbjuda eller stödja den med någon form av bidrag. För att när man samtidigt vill ha växtskyddet vill man ju ha så lite som möjligt. Och bara som en jämförelse, så i England har man 22 växtskyddspreparat för odling av lök. I Holland har man 9, i Danmark har man 7 och i Sverige har man 4. Det påverkar skördarna kraftigt neråt, desto färre man har. Och det är klart man ska ha så få som möjligt, och jag har inga synpunkter på Kemikalieinspektionen i det här fallet, men det gör ju skillnad. Och eftersom frakter på livsmedel är så billiga, så vi ser man tar från Holland, så slår det igenom så lite kalkylen. Jag tror det är jätteviktigt att man stödjer en grönsäsong om man vill ha den i Sverige och inte flytta ut den utomlands. Tack, jag tror att Jens håller med om det. Sofia? Jag har inte så mycket. Jo, men så här, jag förstår vad du säger och jag hör, och hela den här lökfrågan, den var uppe redan när jag satt i miljö- och jordbruksutskottet. Det är en av de knepigare, för det är lök- och växtskyddsfrågan. Det är inte därför vi är här, men vi kan prata om den sen. Ja, jag hör vad du säger, men då får man fundera på vilken typ. Vill man bygga in det i den gemensamma jordbrukspolitiken, eller vill du snarare hitta någonting från Vinnova som jobbar med modern mat och utveckling och sådana saker? För det är lite mer intressant, och då är det mer ett investeringsstöd än ett långsiktigt bidrag. Det är min inställning. Tack. Anna, du ville säga något lite kort. Du får en minut på dig. Ja, jag skulle egentligen bara vilja säga till Oakley. Jag tycker ni ska starta en branschförening för de här företagen som producerar vegetariska produkter och köra en lobbykampanj. Och samordna er med era europeiska kollegor
Eftersom att, det ser vi ju liksom att det behövs en pådrivande faktor. Och där är det, låt många blommor blomma. Det är många olika typer av företag som börjar poppa upp och som levererar de här produkterna. Och köttproducenterna är organiserade och växtodlarna är organiserade. Men alltså, de som står för de här, den här typen av vegetariska produkter som hamnar på folks tallrikar, de behöver en stark och drivande kraft som sköter lobbyverksamheten. Så att, go for it! Huvudet på spiken, Anna, måste jag få kommentera då. Var, är du med i någon slags expertpanel då kanske hos oss? Det är så fantastiskt med Almedalen, tycker jag. Det kommer nya vi gör det hela tiden som förhoppningsvis blir verklighet. Tiden rinner ut. Jag tycker att det här var ett väldigt roligt, spänstigt samtal med en helt fantastisk panel. Vi är överens om det mesta. Vi ska göra allt vi kan för att förändra EUs jordbrukspolitik. Lyckas vi inte helt ut så finns det andra saker vi kan göra. Vi är överens om det mesta förutom det här med bidrag. Det är ju inget konstigt, det vi gör. Det är något måste vi bråka om, vilket jag tycker är också bra. Stort tack till panelen. Jag tycker att jag känner en stor applåd.